För när vi med kampenör och röda fan och svaj fira första maj, borgaren blev skraj. Wallenbergs och Bonniers i mörka kassavalv hukade sig medan tjojusamhället skalv. Hotfullt hördes ropet ned med altare och tron, men idag i spetsen går för vår demonstration. En pigg och glad och självbelåten gubbe med medalj. På plakaten har vi den sista kraven kvar. Folkhemmet är färdigt, men det saknas en detalj. Vi kräver fler parkeringsplatser för vår Jaguar. Tyst är rättens krater, där hörs inte ens en mus. Istället för porträttet av Karl Marx i Folkets hus sitter inom glas och ram bland sippor och konvalj en pigg och glad och självbelåten gubbe med medalj. Fallskärmsgeneraler stämde upp ett hiskligt vrål. Vi vill ha de Gaulle, han är vår idol. Hemma på sin gård satt denne väldige dras ut. Krisen i franska nationen blev akut. Men vid parlamentet där man väntade en kupp stannade en lyxbil och ur denna dökte upp en pigg och glad och självbelåten gubbe med medalj. Och chambre député vände artigt ändan till. När de Gaulle drog på Jeanne d'Arcs korsett skrek alla heil. Så undra på att Konrad Adenauer lystrade. Nyss ifrån Sahara hörde hela världen en väldig brakare. Vi frågade vem släppte den. Svaret kom från Elysée, palatsets pressdetalj. En pigg och glad och självbelåten gubbe med medalj. När som fan blir gammal påstås det att han blir präst och en smula dest, men vid den glada fest som vi gav för Evert Taube, det verkade som han utnämns till helgon av hela Svealand. I regeringen förståndet stod en smula still, så de bestämde sig att göra trubaduren till. En pigg och glad och självbelåten gubbe med medalj. En guldpeng stor som så lyste upp hans skala så. Glädjen den blev stor, men hemma blir det en batalj när Evert Taube går ut och vill ha guldmedaljen på. Astrid hon är snäll och kan sin mans repertoar. Särskilt sitter i ett fönster för att vänta på en kar. Hon vet minsann hur torrt det är i glada vänners svalg. Kring en pigg och glad och självbelåten gubbe med medalj. Vilhelm Moberg ville man till hedersdoktor ha. Men herr Thomson sa, trånga ska de vara. Skallarna på vilka våra doktorshattar släpps. Moberg han passar nog bättre i en keps. På en hedersdoktor måste ställas höga krav. Och den största glädjen har den vittra världen av. En pigg och glad och självbelåten gubbe med medalj. Gärna en stofil, lite knasig och senil. Han ska liksom Thomson kunna prata rappakalj. Ingen rabulist som bryter vedertagens stil. När till Vilhelm Moberg en kurir kom med besked om att han var ratad, då röt all Guds boda te. Försök med rådman Lundqvist, han blir jädrar i min talj. En pigg och glad och självbelåten gubbe med medalj. Vi har en revyscharmör som gjorde en stor bedrift. Han i sång och skrift sprutat har sitt gift. Men i Göteborg tog de en gruvlig hämnd för det. Genom att honom ett hederstecken ge stadsfullmäktige som bjöd på party kostnadsfritt suckade av lättnad. Se, nu har Karl Gerhard blitt en pigg och glad och självbelåten gubbe med medalj. På sin dingeldong såg han häpet gång på gång. Och så jag undrar jag om det är gjort av emalj. Har Butteriks haft realisation av ut för salg. Ingen rabulist går säker mer i detta land. Ett och tre så har han kring sin hals ett ordensband. Och nu har man förvandlat våran attiske kanalj till en pigg och glad och självbelåten gubbe med medalj.
Ja. Ja. God morgon. God morgon, god morgon. Denna strålande fredag. Fantastiskt. Ja. Ja, händelserikt, händelserikt, händelserikt. Ja. Det är bara en vecka kvar till den 4/5 där. Ja, det är bara 4-5 dagar kvar. Ja, just det, så är det. Ja. Just, vad händer då? Vet inte jag, vad händer då? Ja, dels har det väl den där uppgiften, det där telefonsamtalet var med Biden. Ja, just det. Det skulle jag ha eventuellt. Och då plockar de morgon på 25, va? Mm. Verkar det som. Kanske det. Men så kommer väl sommaruppehållet av beslut här nu då? Så är det ju också, ja. Mm. Ja. Faktiskt. Jag undrar om... ja... Har de haft någon fiskelycka, de där rovfåglarna, tror du? Ja, men det har de ju. De är ju trots allt spridda över hela världen. Ja... ja. Det är för fiskgjusar är faktiskt en av världens mest spridda fågelarter. Finns är de spridda där? Exakt över 22 tidszoner, tror du? Jag tror fan de är över 24 om man ska vara. Det tror jag faktiskt. Ja, men det kan vara så. Ja, det kan det vara. Fantastiskt. Det är fredag. Den 1 september. Minsan, minsan. 2023, och då är det dags för ett fredagsmys. Wow! Se, ja. Fan övat hela under vem som är shaggy av oss då? Ja, jag kan vara Scooby-Doo, det är helt okej. Okay. Ja, jag får vara Vilma då. Då. Eller vad hette den? Skobmobilen eller vad fan hette den? Ja, Skobmobilen. Det var motsvarande folkabuss. Jag vet faktiskt, det var Shaggy och Scooby-Doo och så var det Vilma. Det var hon... som var någon... Vilma var väl hon ljushåriga, va? Och så var det Fred. Fred hette han. Ja, men vad hette den andra? Daphne hette hon, sånt inte så. Daphne och Vilma hette de. Just det, Vilma var en brunhåriga. Ja, så var det. Jag kommer inte ihåg, men när du säger det så då, ja, men, det stämmer. Fan vad du kan alltså. Ja, jag måste fan... kunna någonting. Ja, det kan man ju tycka. Du är ju trots allt ganska gammal. Så. Ja, någonting nog är jag inte riktigt så gammal i alla fall. Du, förhoppningsvis blir du äldre. Än vad du är. Ja. Ja, det hoppas jag inte. Ja, vi får se. Vi får det se, det blir väl saken. Ja, men vi kan väl säga tack. Det kan vi absolut göra, det tycker jag. Det är på sin plats. Ja, det allra största av tack för gåvor på Swish och Patreon. Att ni fördjupar er på karlnorberg.se och att ni hakar på telegramtjänsten. Mm. Fantastiskt, fantastiskt, ja, det är fantastiskt. Fantastiskt bra. Ja, vad ska vi säga egentligen idag? Det händer ju lite grann nu alltså. Något lite smått då och då. Ja, vi har inte en chans att hinna igenom hela flödet. Nej, det sen är ju... sen i förrgår. Det är ju lite anmärkningsvärt att det börjar bli så liksom. Man kan säga att din sida verkar vara populär och dela inlägg på. Ja, så kan man nog säga. Kan man göra. Ja. Hur blir det egentligen med när man börjar se att det här är ett folkbildningsprojekt och att... ja, det bygger på en amerikansk militär stingoperation. Att själva folkbildningsprojektet är det primära i det här. Inte att liksom rätta upp situationen som sådana. För har man inte tillräcklig utbildningsståndpunkt eller bildningsståndpunkt kanske man ska säga i allmänheten, då är det ju liksom meningslöst att göra några förändringar. Ja, visst, absolut. Så. Jag minns du sa en gång om man tillsatte Jesus själv som fogde för systemet där. Så, och så är det resten av befolkningen tämligen likartade i sinnet gentemot tidigare. Så skulle det inte bli några stora effekter, hävdade du en gång. Jag tyckte det var lite bra sagt. Det var där tror jag började tycka om dig lite. Ja, alltså. Ja, men det är ganska självklart. Mekaniken är vad den är, så spelar det fan ingen roll sen som sitter över huvudet. Mekaniken är ju mekanik just den. Ja, det kan ju säkert uppfattas eller upplevas som lite tungt det här och... Jag vet inte, alltså, du frågar hur blir det när man inser då att det är ett folkmiljö. Jag skulle påstå att det är då det blir bra. När man når den insikten. Det är när man inte har nått den insikten om att det är faktiskt ett folkbildningsprojekt baserat på en stil. Då är det tjurigt.
Mm, men du kan nog ha en poäng igen. Ja, så. Lite. Så. Det är lite fulspår här nu jag la. För att komma in på första punkten här. Varför har sjukvården i Örebro plötsligt fått för sig att man ska forska om psykedeliska läkemedel som kan lindra depression i de här tiderna? Skulle kunna vara för att den här befolkningen står i behov av att behöva det där i framtiden kanske. Ja. Det kan nog bli en annan som blir deprimerad. Ja. Faktiskt. Men med det sagt, som sagt, när man väl har fattat vad det är så är man deprimerad, då har man gjort dåligt ifrån sig innan. Jättekonstigt här. Kan ämnen från psykedeliska droger lindra depression hos cancerpatienter? Just? Den kan inte lindra depression andra hos andra depressioner. Du måste ha en cancerdepression, annars funkar lite svamparna. Så är det faktiskt. Det är sedan gammalt. Det där är konstigt alltså. Ett av de första behandlingsförsöken i Sverige med ämnet, ja, det är det här då, psilocybin. Ja, och 100 patienter med cancer och depression ska lottas till behandlingen. Ja, konstigt alltså. Det tycker jag också. Vadå, lottas till behandling? Det är bara att fråga alla som har någon vill vara med. De som inte vill, låt dem slippa. Det kanske blir för många och för mycket och för brukt. Det finns ju några cancerpatienter i världen. Många av dem har nog fan depressioner, kan jag tro. Nej, men det kan man väl tro, det va? Det kan man tro. Ja, jag vet inte. Faktiskt. Men de har ju hållit på med det där förr. Och jag vet inte, har de inga resultat på det där? De har ju det. Det var ju därför. Alltså, det finns ju undersökningar, till exempel de gjorde i USA då, med LSD, som är liknande grejer, med schizofrena brottslingar, riktigt grova då. Mm. Och ja, hysta i dem och sånt där. Grovt schizofrena eller grova brottslingar? Ja, bägge delarna. Men hysta i dem, så där fick ju strålande resultat. Mm. Och sen blev det förbjudet. Det är ju konstigt. Jättekonstigt. Verkligen. Det var väl kanske fängelseindustrin i USA som torskade det i så fall. Ja, det är ju en utav dem. Mm. Det var så här. Men jag menar, alla, det är ju bara läsa. Det här hände ju liksom på 60-talet och sånt. Mycket av de uppgifterna är ju offentliga idag. Det är så. Jag tänkte på det vi diskuterade innan vi gick in här. Det här med hur farligt är det här egentligen med de här drogerna? Mm. Och det här med åldern, va? Mm. Och olika åldersrelaterade sjukdomar och sådär. Så, ja, det verkar ju slå lite olika det här med åldrandet. Det kan man lugnt säga. Man kan väl säga att nu ger jag inte mycket för, så att säga, Joe Bidens demens, som jag säger som så. Om vi nu håller oss till hypotesen att det här är ett folkbildningsprojekt då, så kan vi nog säga att man har nog inte riktigt råd att ha en som man inte har en aning om man tar sig för. Det verkar, Det är bara out of the question alltså. Ja. Det går inte. Nej. Det är samma med, men Mitch McConnell där som får sina frysningar. Ja. Så gjorde du en liknelse där och undrade om Keith Richards och Mick Jagger led av några sådana där åkommor. De kan väl inte sägas ha så att säga snålat med drogerna i alla lägen i vart fall. Tror jag inte. Mick Jagger vet jag inte, men Keith Richards är ju allmänt känt liksom för att ha levt rock'n'roll-livet. Ja, lite så. Han fyller 80 nu i december. Mm, det är konstigt. Mitch McConnell är 80 igen. Mick Jagger är också 80. De var ute och turnerade förra året. Mick Jagger springer runt på scenen i 2 timmar. Inte som när han var 20, okej, fine enough. Men han springer fan runt i ett par timmar. Han är 80 år lina. Det där med åldrandet, det hänger nog fan en hel del på hur man skjuter kroppen och sådär. Och med det, så inte bara den fysiska hjärnan. Absolut. Ja, jag tycker det verkar konstigt att det... Nej, jag tycker kanske inte det är så konstigt. Nej, det gör egentligen. Det inte. Du har förstått sedan länge att sex and drugs and rock and roll, that's the way. Det är grejen liksom. Det är som istället. Ja. Och ja. Det finns ju redan svensk ny forskning inom området från Karolinska dessutom. Mm. Vad sa den då? Det vet jag. Det läste jag. Det gjorde du, okej. Den gav
öppnade för att det fanns en möjlighet att det kunde vara så helt enkelt. Men det vi fick väl senare utredningar visa, det brukar ju heta så. Det var svenskt alltså. Det var svenskt, ja, precis. Den avslutas som stats- offentliga utredningar 9:20 där alltså. Mm. Mm. Sen finns det ju andra svampar utöver den här toppslättskiten. Ja, det finns den där... Ja, du har vanlig rödvit flugsvamp till exempel. Ja, men ja, just den, det. Ja, för fan. Den som är gulj. Men den som växer i kohagarna ju fast också. Ja, det är den slättoppskyblingen. Slättoppskyblingen, ja precis, ja. Men det var väl helvetiska mängder man skulle dra i sig där, va? Ja, jag vet inte. Jag har inte. Men de var förbjudna att växa i kohagarna, hörde. De är förbjudna att växa i kohagarna, ja. Men det är många det. Kohagar som var böter för att de har herberat sådana. Så är det. Ja, ja. Ja. Ja, och McConnell får grönt ljus av läkare och kan fortsätta att arbeta. Och det här var ju konstigt. Nästa vecka är det så slut på sommaruppehåll och då får vi väl se vilka som kommer tillbaka och inte. Mm. Men sannolikt är det väl som så att de här rovfåglarna har fiskat en hel del. Men då kan det nog vara så att det behövs för optiken. Så att säga, nu har man beskurit de mera offentliga personerna i senat och kongress till exempel. Mm. Och man har plockat bort delar av vad ska vi säga, regeringskansliet motsvarande. Ja, visst, det är en bra liknelse. Det är ju... Mm, ja, men så alltså. Stockholms byråkratins liksom 5000 man där. Ja, vi kommer till det. Ja, det kommer vi kommer till. Till det. Och vi den republikanska senatorn Mitch McConnell, 81 då, har på torsdagen fått grönt ljus av läkare att fortsätta sitt arbete efter att McConnell för andra gången på kort tid blivit stum framför pressen. Händelsen som lett till rubriker i USA inträffar på en pressträff på onsdag nu alltså. En reporter frågar senatorn om man kan tänka sig ställa upp för omval vad McConnell fryser till is framför kamerorna. Det ska sedan dröja ungefär 40 sekunder innan han stab lyckas få kontakt med honom. På torsdagen fick 81-åringen dock grönt ljus av kongressens läkare Brian Monahan att fortsätta sitt arbete för republikanernas som republikanernas minoritetsledare i senaten. Ledamöterna väntas vara tillbaka efter sommaruppehållet nästa vecka alltså. Jag har informerat McConnell om att han kan återgå till sitt schema, säger Monahan i ett uttalande enligt Reuters. Det är andra gången på kort tid alltså som McConnell fryser till is framför medier sedan han i våras råkade ut för en fallolycka som slutade i hjärnskakning. Yrsel är inte ovanligt när man återhämtar sig från hjärnskakning och kan också vara ett resultat av uttorkning, säger Brian Monahan, då, läkare för senaten där. Ja. Är det svårt att fejka en sån frysning? Ja, jag vet inte. Det kan nog vara, det är nog jävligt svårt. Ja, jag tycker det är en jävligt skådespelarinsats alltså. Absolut. Ja, det har du nog fan rätt i. Ja, det är därför man vet att det måste vara äkta. Ja, lite så är det ju alltså. Och man skriver i Dagens Nyheter idag ytterligare då en annan artikel, att det var en fråga om framtiden som fick Mitch McConnell att stelna till på onsdags träff i hemstaden Kentucky. Och han fick då frågan om han tänkte kandidera för omval 2026 alltså. Och dit är det ju en stund, då är han ju lite äldre än 81 alltså. Ja, men han är fortfarande inte i närheten av att vara lika gammal som hon. Feinstein och även Pelosi. Pelosi, ja. Men de är ju några, det har kommit några, det är oerhört många väldigt gamla människor i amerikansk toppolitik. Mm. Jag undrar, kan det vara av samma skäl tror du som att de här bibehåller sin säkerhetsklassning, sin säkerhetsklass? Nej, det hänger nog inte ihop. Det tror inte jag heller. Nej. Ja, det hade varit konstigt. Ja, men saker och ting skulle hänga ihop. Nancy har väl inte tjänat, eller kanske inte Nancy just, men hennes man har väl inte tjänat några nämnvärda stålar på det, va? Det har han ju, men det beror ju inte på att Nancy har varit inblandad. Nej, han är bara en jävla duktig affärsman helt enkelt. Det är ungefär som Anderssonskan och Fribergskan eller vad säger man? Friberg, va? Ja, va? Vad heter han? Friberg heter han. Dessa jävla namn. Ja. Ja. Det är ju jättekonstigt alltså. Det här tycker jag.
Ja, visst gjorde det. Ja, bilderna från presskonferensen fick de stora nyhetsbolagen att ta paus från bevakning av orkaner i Florida och ägna paneldebatten åt att diskutera toppolitikerna höga ålder. Den debatten handlar inte bara om McConnell utan också om presidenten Joe Biden som också ska fylla 81 år och presidentkandidaten Donald Trump som fyllt 77. Och jag ville väl lägga in lite grann här då att det känns som lite manerskrattning, va? Något. Det ligger lite av 25:e tillägget i det här alltså. Det har du andra sidan gjort jävligt länge. Ja, men det... inte så här. Nej. Nej, inte så att DN börjar skriva om att det kanske inte är så lämpligt att öppna den dörren lite grann. Det här, nu kommer det inte som en överraskning. Ifall demokraterna skulle tycka att det här är kanske olämpligt att Joe Biden ska kandidera. Mm. Och sen kanske rent utav Joe Biden då kommer på, eller vad man nu ska säga, att det är ohälsa i det här och bättre han avgår. För något riksrättsförfarande där, det är väl så att om Joe Biden inte är president så... Exakt. Är väl det i sådana fall att tillskriva att han är president? Det verkar väl helt onödigt. Ja, ja. Det kanske man ska skita i. Det tycker jag. Ja, det står som klart. Liksom, ja, ja, att det... Ett riksrätt och tal mot honom är att ge honom legitimitet som president. För, och det är alltså inte aktuellt. Nej, alltså. Det tvivlar vi faktiskt på. Så då är det smartare att låta demokraterna ta bort dem på 25:e tillägget. Absolut. Då. Ja, det kan det vara. Det kan det vara. Men han säger då, ja, och vad är då anledningen till att han har dröjt? För han har ju liksom senilat sig ett bra tag nu. Det skulle kunna bero på att det väntar en kamil i bakgrunden. Ja, men precis alltså. Oavsiktligt och ofrivilligt råkade topprepublikanen komma åt Vita husets känsligaste punkt. Och ja, opinionsmätningarna visar tydligt att det amerikanska folket tycker att den sittande presidenten borde lägga ner planerna på en kampanj 2024. Nu pratar vi alltså om Dagens Nyheter idag. Alltså. Mm. I en ny undersökning från AP och NORC Center for Public Affairs uppger 77% att Biden är för gammal för att vara effektiv ytterligare en period. 77 är ganska nära upp. Ja, kan man säga. Det kanske inte är så överraskande att en överväldigande majoritet av republikanernas väljare gör tummen ned. Men hela 69% av demokraternas väljare delar kritiken mot Bidens ålder. Dessutom visar undersökningen att en betydande del av väljarkåren förknippar presidenten med åldern, eller adjektiv som långsamt, förvirrad, och en republikan använder ordet potatis. Ungefär hälften av personerna i undersökningen, främst demokrater, avfärdar Trump som för gammal. Som APs reporter konstaterar, tycker många snarare att ex-presidenten ska växa upp och skärpa sig. Han associeras med ord som korrupt, ohedlig, dålig och lögnare. Nu vet inte jag hur DN tänker här riktigt, men just de epiteten kommer ju med tiden här nu att visa sig vara tämligen applicerbara på underlivsporslinet. Oh ja, ja, definitivt. Konstigt alltså. Det är inte mer med det. Problemet för republikanerna är snarare indirekt med Donald Trump som huvudkandidat. Blir det svårare att kampanja på åldersfrågan? Rivaler som Nikki Haley 51 och Ron DeSantis 44 kan gå till frontalattack. Ja, de har ju 2% eller vad det är. Ja, ja, det var ju något sånt där. Ja, men precis. De hade inte så. Och dessutom känns det nog faktiskt fortfarande så att DeSantis, han har nog vetat precis vad han gör faktiskt. Och jag skulle nästan bli förvånad. Jag ska vara ärlig och säga så här. Det här med att vara gift med en kinesiska och hålla på som Mitch McConnell. Känns inte det som lite väl tydligt? Det känns inte otydligt. Det behöver man inte vara Kalle Blomqvist för att se direkt. Alltså. Nej, det räcker att vara en Sherlock Holmes. Ja, men lite så va? Ja. Ture Sventon kanske. Även Biden höll en pressträff på onsdag eftermiddagen. Huvudtemat var orkanen i Florida och brandkatastrofen på Maui. Presidenten avrundade mötet med medierna med att säga att han skulle kontakta minoritetsledaren i anledning av incidenten i Kentucky. Mitch är en vän, betonar Biden. Väl medveten om att han har stort behov av att McConnell håller sig
alert. Men är inte Biden, inte han demokrat? Det sägs så. Men han har stort behov av att McConnell håller sig alert. Ja, tydligen. Och McConnell går ju, eller Connell går ju för att vara republikan. Och... Mm. Jag vet inte. Kanske bara den här kulissen med partipolitik sakta haverera. Mm. Kanske, kanske Mitch måste inspirera Joe till att ta sitt förnuft i fånga. Ja. Tror det kan vara så? Det kan ju också vara som så liksom, att, att optiken måste bli så tydlig så till och med inspektor Klosöv ordning på det. Ja, men lite så, va? Ja. Faktiskt. Och så kommer vi till den här festliga dagen då, igår. Ja. Va? När Jimmy ska då sparka ut alla koranbrännare entusiaster ur Sverigedemokraterna. Mm. Och dessutom blir han inbjuden till Nobelfestligheterna. Som han har tackat nej till. Till han är upptagen. Ja, ja, visst. Alltså, ja. Och årets Nobelfest alltså. Ja. Hur kommer det gå med Nobelfestligheterna framgent, tror du? Det kommer gå utför. Den här artikeln idag, och den är väl i DN här för mig. Ja, det är precis. Och den är lång. Nej, det var inte särskilt, den inte särskilt lång. Alldeles för lång. Nej, det var lite bra den här. Årets Nobelfest kommer att nå Nobelprisklass i politisk naivitet. Ja, för det har aldrig varit förut. Förut nej. Har det varit politiskt. SD-ledaren själv, Jimmy Åkesson gör rätt som tackar nej till inbjudan, skriver Björn Wiman. Detta är alltså i DN idag alltså. Det skulle bli spökdiné hos professor Stenkål. Det är den klassiska inledningen på August Strindbergs svarta fanor från 1907. Det var när man var full fart överallt, vill jag på säga. Ja, med rysk-japanska krigen och med historier borta i bortre Asien och ja, Gustav Oskar och hej och hå. Liksom. Man höll på det. Ja. Det var på den tiden man fortfarande verkade under eget, ja, under egen person och sådär. Det var innan de gick under marken. Och, och den ursinniga uppgörelsen med förra sekelskiftets kulturella societetsliv. Nu är det återigen dags för diné, alltså middag. Kan vi kalla det för på svenska. Ja, men det ska vara att fint. Dinera, säger man ju. Ja. Denna gång i Stockholms stadshus i december. Och även denna gång är kraschanernas ordensstjärna, som Strindberg talar om, på väg att bytas ut mot ett andra klassens uppbåd. Det kommer in fullt med katter bland hermelinerna här, verkar det som. Alltså, ja. Till årets Nobelpris, Nobelfest har Nobelstiftelsen som bekant beslutat att bjuda in ambassadörerna från skurkstaterna Ryssland, Belarus och Iran, vilka förra året inte var välkomna på grund av den politiska utvecklingen. Som då alltså måste vara mycket, ja, det måste vara mycket bättre nu då ett år senare. Men man kan i alla fall säga att man kan inte tillmäta Nobelverksamheten någon större grad av politisk neutralitet därmed. Det verkar inte så. Men å andra sidan var väl han Merchant of Death också? Ja, det var han ju. Det var han ju. Och det där är ju ett konststycke ändå alltså. Ja. Vara känd som Merchant of Death och sen 100 år senare så delas ut fredspris i ditt namn. Det är fan ett konststycke i den högre skolan. Ja, det är nästan som man undrar om inte någon har tänkt till lite här för att dölja något annat. Mm, faktiskt. Barack Obama, fick inte han något sånt? Han fick ett sånt. Han hade ju knappt satt in, ställt in dojorna ens på, i Vita huset, va? Jo, han fick ju sånt. Och sen när han var klar efter 8 år så var det 7 krig till. Ja. Han hade i alla fall inte tillrätt när han fick det, tror jag. Han fick det. Valet var ju att han hade vunnit och sen fick han det. Ja, han förlorade i december och så tillträdde han i januari. Då. Ja. Ja, jag för mig. Han vinner i november, får priset i december och tillträdde i januari. Ja. Och sen ja, drar han igång lite krig. Ja, för inte minst drönargrejer och sånt. Det kommer ju med Obama liksom. Ja, vi tänker att det är bra att bjuda in också stater som behöver höra hur viktigt det är med demokrati och mänskliga rättigheter, säger Nobelstiftelsens vd Vidar Helgesen. Varför var det då inte viktigt förra året? Varför är det viktigt nu? Jag vet inte vad det är som har ändrat sig på något vis. Är det de här fiskgrovfåglarna där eller? De kanske, kanske de har liksom skapat dålig, dålig luft. Du delar en som... Ja, det var ju en som... Ja. Den sket i raketfarten. Ja, som har redrift på den här, va? Ja. Ja.
Från Australien var det. Ja. Ett uttalande i alla fall som når Nobelprisklass i politisk naivitet. Ja, man kan nästan säga att det är Nobelprisklass i politisk motsägelsefullhet. Ja, man kan också säga att det är Nobelprisklass på journalismen i naivitet. Men jag tror inte att han har så mycket att välja på den här som har skrivit det här. Han skriver så här nämligen. En stiftelse som säger sig stå för motsatsen till polarisering. Ja, nationalism och populism har således inte bjudit in ledare för det svenska parti som står för just polarisering, nationalist och populism. Men ingenting säger så mycket om att man är inkluderande som att utesluta andra. Det finns ingenting som säger liksom att jävlar. Nobelstiftelsen har i många år hållit sig med en utmärkt princip, närmare bestämt att den som är värd för en fest bjuder den hon eller han själv vill. En stiftelse som säger sig stå för motsatsen till polarisering, nationalism och populism har således låtit bli att bjuda ledaren för det svenska parti som står för just polarisering, nationalism och populism. Vilket ju är jävla konstigt, för man mot det så bör man bjuda in dem till samtal. Men vänta nu här, nu ska vi ta lite sådär. Det där med nationalism, det kan vi väl säga så här. Kan man väl säga att det kanske Sverigedemokraterna möjligtvis står för. Men det beror ju på att de inte riktigt förstår vad ordet nationalism är för någonting till sin innebörd. Det får man väl hålla på. Och det känns ju som att de har sprungit lite i de här fällorna som språkvården och så välvilligt har tillhandahållit i det här. Nationalstaten, det var ju 1648 i Västfalen där, men nation som, det är det där blodsbegreppet där, det vet vi ju inte riktigt, vad börjar och slutar en sån tokig grej med alltså, och nationer, nej men länder däremot, och konstitutionell grund och såna här grejer, grundat på geografisk yta och såna här prylar, och befolkade av ett antal människor, det är en annan fråga, men de här, så att säga, det är lite grann som det här eviga traumat du lider av, att få hantera det här med sanning och verklighet. Ja, visst. Det går liksom inte riktigt. Sen, många har inte tänkt klart alltså, innan de väljer att skriva. Och det är ju bra, för det är ändå som så här att hela samhället är en tankekonstruktion och tankar i ord. Och den som inte behärskar språken och orden i en sån tankeskapad verklighet. Ja, jävla underläge. Ja. Inte minst då om det leds av filosofisk materialism. Då är du helt körd ju. Få har fram till nu alltså ifrågasatt det här. Just för att de flesta vettiga människor anser han då. Alltså enligt han som skriver, författaren här. Alltså. Det där med vettiga människor alltså. Ja, kanske vettlösa skulle kunna passa också. Beror på lite om man ser det. Alltså. Begriper den bakomliggande tanken att bevista Nobelfesten är inte en mänsklig rättighet. Nej, det kan man väl säga. Det kan säga inte emot. Sverigedemokraternas Jimmy Åkesson gör alltså helt rätt när han tackar nej till inbjudan som Nobelstiftelsen inför årets fest har givit honom. Precis som han skulle haft ett val, Anna. Tror du inte det? Nej, jag gör inte det. Hade han velat gå så han hade fått hur många inbjudningar han ens får. Tror du så? Ja, jag tror så. Ja. Du kan ha rätt. För jag kan ha fel också. Ja. För det är ju bara tro. Ja. Ja, och det är ju bara Jimmy som vet. Liksom. Ja. Är det så någon har sagt igen så vet ju någon som har sagt igen också. Ja. Så är det. Men sa inte Steve Bannon att de skulle hålla hade noga koll på Sverigedemokraterna i någon sammanhang? Jo, det var ju något med det. Ja, ja just det. Tänk vad konstigt. Ja, det fan rätt. Ja. Och ja, verkar väldigt konstigt alltså. Men det är klart att Jimmy kanske handlar i god tro. Det ska vi inte ta ifrån honom. Men då kan man säga så här. Då har han ju samtidigt... Nej, precis. Det är liksom... Ja. Så det är så. Men visst vill han framstå som helt igen. Så han kanske är det, jag vet inte. Jag har aldrig träffat han så. Jag har försökt ett par gånger. Jag har varit på lite föreläsningar han har haft eller uppträdande. Och hur som helst kan man väl säga så här. Ett entourage han håller sig med. Ja, de imponerade inte mer än vad han gjorde. Det gjorde de inte. Nej, men kanske inte. Och han imponerade inte gro mycket. Nej, men kanske inte. Men det är sagt, det beror på mig. Ja. Så är det också. Ja. Sverigedemokraterna gör alltså helt rätt i det här. Och
Proceduren blottlägger samtidigt samma slags dekadens i tidsanna som finns i Strindbergs roman. En förljugen fest där alla inkluderar, inklusive världen, avskyr varann men ingen vågar utbli. Det som inträffat är en djup pinsamhet för Nobelstiftelsen och en stor propagandaseger för de som motverkar de värden den står för. Ja, vad står den för egentligen, tror du? Bra fråga. Jävla bra fråga. Det här är ju så här journalistik. Men det här måste upp på det här viset. Det måste tas i delar. Elefanten är ganska väl tilltagen för en tugga alltså. Det här är inte journalistik. Är ja, här sitter vi bland mördare och tjuvar, står i den här romanen av Strindberg. Det är inte osannolikt att fler kommer att följa Jimmy Åkessons exempel att utebli från årets Nobelfest. Vilken insinuation nästan. Och om Jimmy inte har något val, tror du det finns fler som inte har något val? Men så ja. Skulle inte det se lite konstigt utan att vara halvtomt där? Jo. Hur fort riktigt. Skulle den tappa legitimiteten då? Det, ja, då blir det nog inget nästa år. Men så kan vi nog fan sådär. Om inte annat ställde inför utsikten att få tillbringa 5 timmar i sträck som bordsgranne till en företrädare för krigsförbrytarnationen Ryssland. Ja, det är ju till att panta in sig, får man säga. Här. Det får man fan säga. Ja. Ja, här sitter vi bland mördare och tjuvar, säger en av middagsgästerna till författaren Falkenström i Svarta faner. Ja, du har rätt, svarar Falkenström. Vi sitter i en mördarkula. Eller en träffande beskrivning på det här landet. Ja, och ja, de som tjänar och vinner på det här tog du väl det militärindustriella komplexet där och hela den förvaltningsapparat som understödjer det här. Ja. Tänk alltså, underrättelsetjänstkollektivet och telekominfrastrukturerna. Det är märkligt faktiskt. Ja. Lite speciellt alltså. Dödens köpman kommer få vila i frid, säger den här Johansson här. Han säger också om den blir av så är det sannolikt den sista. Ja, det kan man tro. Det kan man tro. Nästa gång det är Nobelfest, det är ju december 24. Då har det varit val borta i USA. Då är det nog... Då är det nog färdighatt med Nobeller. Då har det Nobellats klart. Ja. Jag misstänker det alltså. Vi får se. Sen hade vi den här diskussionen i morse lite grann. Eller jag uttryckte mitt stora missnöje med det här med väpnat militärt våld. Det var det första jag fick när jag kom i sömnen. Så jag kommer inte, du kan ta det igen, för det fastnar inte. Ja, jag tycker ju att det är alltså märkligt svenskt det här med hur många människor som faktiskt anser att väpnat våld är en väg framåt. Det här med om vi blir anfallna av exempelvis Ryssland. Det som är märkligt. Eller USA då, eller vad som helst. Alltså, det spelar ingen roll alltså. Det där är ju lite konstigt alltså. Jo, och det här är ju bara så länge som det inte gäller med det egna livet som insats. Om någon annan gör det, då är fan folk benägna alltså. Ja, de har inget emot att andra offrar sig för någon. Men de tänker fan att offra sig för någon. Och där ska man vara så ärlig alltså, att man är beredd då, att man löser in de checkar man uppmanar andra att skriva på sig själv alltså. Det är ju lite så, annars blir det inte särskilt seriöst det här. Ja, alltså begära att andra ska göra det du inte kan göra själv liksom. Och då har den här lätt vad ska man säga, hon ser ut att ha ätproblem alltså, Stina Oskarsson där. Men för övrigt alltså, i mellanvarven är en utmärkt hantverkare i det här journalistyrket då, som ändå trots allt är helt jävla förkastligt alltså. Men hon har väl haft sina randgör ute till att göra som hon har gjort, antar jag. Vi har som bekant inte så lätt att hantera avvikande åsikter i det offentliga samtalet i det här landet. Det var väl veckans understatement också. Men det är sorgligt att vi inte ännu tycks begripa att det är i spänningsfältet mellan tvärsäkra ytterkanter som civilisationer uppstår och utveckling på ett fredligt sätt kan drivas framåt. Att själva poängen med yttrandefriheten är att i detta syfte skapa en marknadsplats för åsikter. Alltså det är helt rätt ju.
på det viset. Jo då, det är ja, alltså, det men alltså, ja, om man nej, inte, nej. Om, alltså om man inte kan bryta argument mm. i sak mot varandra och konstatera att det ena bär bättre mm. till grunden. Ja, då är det inte mycket bevänt med att om det mm. bara ska spåra ur och det ska bli personangrepp. Ja, det sjunker liksom. Ja. Vi kan inte prata om händelser, vi måste ner på personnivå och peka finger. Mm. Då är vi liksom torsk i ja, det här. Ja, absolut. Så. Det är inte mer med det. Och ja, att själva poängen med yttrandefriheten är att detta syfte skapar en marknadsplats för åsikter. Det är väl det som är själva grejen. Men det är inte samma sak som att bränna koraner. Nej. Vad är det för någonting? Det är att bränna koraner. Att bränna koran är ingen åsikt, det är en handling. Ja. Är det skitsvårt det här? Eller? Ja, det verkar jag vet inte. Det verkar vara istället jävligt. Har vi blivit besatta av ordval och allehanda rekvisit för att så snabbt som möjligt placera människor i fack på rätt eller fel sida om en tillfällig gräns för det godtagbara. Och när det inte längre går att anmärka på ord angriper man tystnaden som nu senast Fredrik Eklund Marisol M som i Dagens Nyheter anklagar journalisten här för och ett par andra då för ett i en slarvigt hopbuntad vänster för att vara tysta inför Rysslands grymheter. Svårare har jag att hantera anklagelser om tystnad i det här. För det första har jag och säkert de flesta som följt mig de senaste decennierna nog svårt att med lätthet placera in mig i ett vänsterfack. Men nåväl, det är mänskligt att tro att en människa är vad hon alltid varit. Svårare har jag att hantera anklagelser om tystnad. För vad är det egentligen Eklund Marisol vill att jag ska göra? Jag har i allt jag har sagt och skrivit ner det runt det pågående ryska anfallskriget. Märk väl att hon inte lägger till fullskaliga. Det är ett anfallskrig bara. Ett anfallskrig. Och det kan man väl säga att i någon mån kan man väl tolka det som det i alla fall. Mm. Ja, visst fan. Eller specialoperation, men det må ju vara liksom. Man kan ju säga som så att ett anfallskrig är en bättre beskrivning än storskalig invasion i alla fall. Ja, det kan man säga. Mot Ukraina, det var glasklart med vad skulden ligger och min förhoppning är att de ansvariga en dag ska ställas till svars. Och det är absolut riktigt, de ansvariga för det där ska ställas till svars. Och vem det är då, det kommer att visa sig i rättsliga processer med tiden. Och jag skulle inte sätta allt för mycket på att de är... Ja. Att allihop är ryssar. Nej. Nej, inte riktigt alltså. Så kan det vara. Men sedan, om jag så tog fram en ordbok och fyllde spalt med alla tillgängliga förstärkningsord så skulle det inte räcka för att beskriva krigets grymhet. Även språket har sina gränser. Och min erfarenhet är att i sådana lägen är bättre att gå åt sidan, gå åt andra hållet och tala med små bokstäver. Jag har dessutom under tidigare perioder när landet översvämmades av i rätt riktning drivande åsiktsströmmar konsekvent vägrat att innan jag uttalar mig sätta upp en skylt där det står att jag är antirasist eller feminist eller bedyrar att jag inte är antivaxare eller klimatförnekare. Jag anser inte att det ska krävas av någon för att bli tagen på allvar i det offentliga samtalet alltså. Det tycker jag faktiskt är bra liksom. Ja. För det är någonting som är väldigt vanligt i det här landet när man ska prata om någonting. Då måste man först liksom varsko att men jag är inte jag rasist, står här. Det här är min utgångspunkt för betraktelsen alltså. Nej men man får alltid börja med att förklara för folk att jag inte så de kan bilda sin uppfattning innan man börjar liksom. Det är helt bakvänt det där. Det ska inte behövas. Det här är min faktiska åsikt. Kriget och i dess spår den snabba utvecklingen mot en normalisering av ett militaristiskt tänkande har dock tvingat mig och många andra att möta frågor från vilket vi tidigare varit förskonade. Att ifrågasätta ställningstaganden och värderingar som förut tyckts självklara. För över ett år sedan, efter en diskussion om Sveriges vapenleveranser till Ukraina, fick jag frågan om hur jag ansåg att vi skulle agera om Ryssland angrep oss. Ansåg jag då att vi skulle svara militärt utan lägga oss direkt? Ja, sa jag. Jag tror faktiskt jag tycker det.
Men hur tänker du då? Var med rätta den omedelbara följdfrågan. Ja, hur tänkte jag? Vad låg bakom mitt snabba intuitiva svar? Just det är något jag gång på gång det senaste året kommit tillbaka till. Och för att själv kunna förstå var jag först tvungen att se vad frågan egentligen handlar om. Ta mig ner till dess brutala smärtpunkt. Och för att vara hedlig bör man då börja i den andra sidans, det som förespråkar ett militärt försvar, bästa argument, vilket är att det är ett krig för våra värderingar, för friheten och demokratin. Och det kan man väl inte med bästa vilja i världen säga, att utifrån att den svenska befolkningen är dömd att upptäcka att dess välstånd har offrats på den falska solidaritetens altare, så är väl det här med frihet och demokrati, jag vet inte om man måste förtydliga att det är ingenting som finns här. Inte mer än någon annanstans, snarare mindre än någon annanstans. Kanske minst här. Ja, men till exempel. Och den svåra fråga jag måste ställa mig då är om jag anser att demokratin är mer världen människoliv, och det här svarar jag ju nej. Jag tycker faktiskt inte det, och jag lever hellre ett liv under ett auktoritärt styre, alltså, men lever en död i en demokrati. Det påminner ju mer om, alltså, det är det kan man lätt tolka att hon lever hellre på knä än dörstående. Ja, men det kanske man inte behöver göra, för det kommer här nästa rad. Så jag är beredd att kämpa för friheten, men inte med vilka medel som helst. Jag ser hellre att min släkt, mina vänner och kollegor, grannar lever, om det skulle innebära ett liv under hot om ofrihet. Jag arbetar hellre underifrån med att på sikt återerövra demokratin, och så kan man ju då ifrågasätta vad vi har för något tillstånd här egentligen. Men nu är det här ett folkbildningsprojekt, va? Då får man ta det här, och därför sitter vi här och benar i de här grejerna på det här sättet. Ja, och även om det här skulle då innebära eller vara en kamp som tar över decennier, och att motverka den djupa staten har ju tagit rätt lång tid, alltså, och vi har ju alla alltid skrikit att vi lever hellre stående än dör, eller på knä då, som slav. Men ibland får man ju anpassa sig, att det måste. Ja, det är också sant att bättre fly än illa fäkta. För att du ska kunna komma tillbaka. Det är väl just det här som är liksom själva poängen, det hon skriver, tycker jag faktiskt. Och det här är ju någonting vi faktiskt kan enas kring. Det här folkbildningsprojektet har ju varit långt, alltså. Ja, och det är inte slut. Och det är ju inte beroende på att vi har suttit ovanpå, liksom. Nej. Inte precis. Nej. Och lever alltså hellre under ett auktoritärt styre, men lever en död i en demokrati, alltså. Ja, alltså, så länge du lever så kan du i alla fall göra någonting. Om du lever så kan du inget göra, så är det ju också. Kan du inget göra, kan du hjälpa andra, det är helt säkert. Och lever alltså hellre under förtrycken i en demokrati för vilken jag tvingats att döda. I en demokrati där hem och kyrkor, skolor och museer bombas till sand, där vattendrag och sjöar förgiftas av ammunition. Jag är beredd att kämpa för friheten, men inte med vilka medel som helst. Och det kan man ju faktiskt säga så här, att, och det beror ju liksom på tidsaxlarna. Absolut. Finns det inget kvar än att en väpnat våld? Då finns det ju inget, då är det ju inget annat kvar. Jag skulle säga så att säga, det finns alltid tumregler. Det finns egentligen bara tumregler. Sen får de appliceras till den givna situationen. Ja, men så. Ja, men jag slåss inte. Det är en tumregel. Men ibland så kan du undvika det. Och då är det så. Ja, då är det så. Ja. Med detta dock inte sagt att jag anser att andra bör landa i samma slutsats. Så människor ska naturligtvis har rätt att ta vilket ställningstagande de vill utifrån sina egna. Så måste de vara. Det är också därför det bygger så mycket på en upplyst och medveten befolkning. Ja, och det låter ju lite som hon har lyssnat på mys och där. Alltså, våra inre kompasser är olika inställda, och var vi drar våra
gränser skiljer sig. Min slutsats handlar alltså enbart om vad jag anser rätt och inte om vad som kan vara berättigat. Utan det får man ju resonera sig fram. Men om man inte kan resonera med varandra och hålla nivån på det, ja, då blir det ju svårt alltså. Det blir skitsvårt. Ja, då kan man säga att alltså, det är en bra väg till diktatur. Det kan man säga, ja. Det leder alltså inte till slutsatsen att jag anser att Ukraina borde agerat annorlunda. Eller hur vi faktiskt som land borde agera om det värsta skulle inträffa. Till när det gäller detta anser jag att demokratins spelregler bör gälla och majoritetens uppfattning äga företräde. Ja, i stora delar äger det sin riktighet, men problemet är ju det där med majoriteten, när majoriteten har gått lite fel i förhållande till verkligheten. Ja, så är det. Det är ju som det är sagt, demokrati är det enda systemet där två idioter kan rösta ner ett geni. Mm. Men det är ju så. Ja, eller med Aspenströms ord, jag anser freden var den största, eller vår största tanke, men jag vill inte med den stora drömmens sax klippa sönder den mindre drömmens väv, alltså. Man kan väl säga en sån artikel, den är... Jag skulle vilja prata med henne om den. Mm. Ja, men det är inte dåligt sådär, men det behöver resoneras kring. Och det är väl det den till kanske. Men det skulle man kunna tänka sig. Det ska liksom väcka tankar. Det ska få människor att börja reflektera över det här lite grann. Är det liksom lämpligt att skrika vi ska slåss? Eller vi ska, om ni har tittat på den här Scott Ritter som ibland är lite yv och sådär. Men nu har jag ju faktiskt skällt ut de här ukrainarna då efter noter och sagt att de ska inte tro att det kommer några amerikaner och dör för deras skull. Det kommer inte att hända liksom. Utan ur ett amerikanskt perspektiv så är det så här. Ukrainarna ska dö för amerikanerna skull. Så är det. Inte på något annat vis. Det är bara så. Och man kan väl säga då, om vi går tillbaka till den artikeln hon skrev, det är inte den sämsta artikeln jag läser i svensk media. Så mycket kan jag säga. Nej, men så kan man säga. Faktiskt. Får hålla ett öga, men jag hoppas att det... Ja, men så. Ja. Och sen har vi lite... lite jävla läderlapsbord. Har vi lite alltså. Busyoga här. Ja, så. Ja. Och det finns... På Karls blogg, för de som är intresserade av det här med gymnastik, gymnastiska tennisövningar och sånt, så finns det alltså en artikel där som heter Skuldror. Det läggs alla sådana här träningssmå grejer. En flik? Eller vad heter det? En post? Alltså en sån här en post. Underrubrik? Ett inlägg helt enkelt. Ja. Det heter Skuldror, det samlar jag alla sådana. Ja. Och här kommer en spacey båt alltså. Kan man säga, ja. Det är en sån där som inte är kompatibel med resten. Vad tror du det beror på? Den ser knappt kompatibel ut med vattnet. Eller hur? Ja, jävla udda konstruktioner. Ja. Varför gör de så där? Ja, de har länge för sig. Ja. Troligtvis. Det var ju inte att någon har tänkt något i alla fall. Nej. Jag kan inte tänka. Vad konstigt alltså. Mycket, mycket. Jaha. Ryss dömd för Sverigekopplad mordplan. Kadivor och jular. Ja, blir inte han mer intresserad av Sverige nu än vad han redan var? Det kan man ju tro. Han skulle ju dra på härnad hit, tyckte han. Ja, absolut. Ja. Namnen namnges i... Mannen som namnges i domstolen i München som Valid D. Och döms till 10 års fängelse för att vilja begå mord och förberedelse till ett allvarligt våldsdåd som sätter landet i fara. Enligt tyska medier riktas mordplanerna mot den oppositionella tjetjenen Mohmad Abdurrahmanov. Ja, det brukar vara sådär. Det är Rahmanov är inte mest ovanligt. Komplotten ska ha satts i verket på order av en medlem av den tjetjenske presidenten Ramzan Kadyrovs säkerhetsapparat enligt rätten. Och nu måste jag bara flika in så här. En sån här nyhet i det här läget i Svenska Dagbladet. Jag skulle bli väldigt, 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 väldigt förvånad om inte det finns regissörer bakom det här alltså. Då skulle jag bli förvånad. Fruktansvärt. Och de regissörerna är jag faktiskt in till
Det är visshet alltså. Mm. Det är det. Det är det. Jag tror de sitter i Kreml alltså. Så. Det kan fan vara så. Det kan vara så, ja. Och jag tror att det har en del med upptrappning att göra. Så kan det också. Ja, jag tror att när han var klar, med Ukraina, han skulle åka och mördas i Sverige. Han skulle våldsamma sig i Sverige. Ja, just, han skulle vålda på här alltså. Ja. Ja, det där är sådär alltså. Mm. Jaha, Kadyrov var en gång i tiden rebell på den våldshärjade ryska delrepubliken. I den våldshärjade ryska republiken skulle det vara. Nu styr han Tjetjenien med järnhand och är känd som den ryske presidenten Vladimir Putins mest trogna allierade, heter det alltså när man komparerar det, men det kan ju vara så. Fallet har kopplingar till flera liknande i Västeuropa, till exempel sköts Tornike Kavtarsvili som tidigare varit befäl i Tjetjenien ihjäl i Kleiner Tiergarten i Berlin 2019. Det ska ha skett på order från den ryska regimen, och ryssen Vadim Krasikov har dömts till livstidsfängelse för mordet. Var har han då dömts någonstans för det här, tror jag? I Tyskland. Ja, jag vet inte. Och enligt åklagarna i Vallidmålet var mordplanerna mot honom avsedda att tysta inte bara honom utan även hans bror i Sverige. Ja, det är därför de skriver om det nu. Ja, då. Brodern Tumso Abdurrahmanov är en tjetjensk bloggare som lever i exil i Sverige. Han attackerades i sitt hem i Gävle av en man med hammare år 2020. Han lyckades dock övermanna angriparen, som sedan erkände att han skickats från Moskva. Gärningsmannen dömdes då till 12 års fängelse och utvisning. Säkerhetspolisen har bedömt att även då det i Sverige har kopplingar till Tjetjeniens säkerhetstjänst, och motivet var politiskt. Ja, det är det de har vi haft uppe för. Ja. Ja. Och ja, men vad ska jag säga om det? Nej, det vet jag inte. Kadyrov vet var Sverige ligger, kan man säga. Nej, av någon anledning. Ja. De kanske har telefoner där. Ja, det är ju inte alls så möjligt. Det enda sättet att avsluta den ukrainska konflikten är en kompromiss mellan Moskva och Kiev. Ja. Jag vet inte riktigt om jag... Det är inte alls det enda sättet. Nej, det är det inte. Och den där är ju lite sådär, hur hållbart är det här, Kristersson? Mm. Ja. Stockholmsbyråkratins varande, ja, det var en hyfsat lång artikel. Ja, det var det. Mm. Och ja, den här Arius har fått nog nu, alltså, som har skrivit den här artikeln. Alltså, det här är skrivits om honom i alla fall. Och ja, man vet inte vad man ska säga. Avslutningen är väl ungefär det man kan... Ja, det där är en sån artikel man ska läsa baklänges. Ja, så är det ju alltså. Och jag vet inte egentligen alltså. Han är nu utredare då om det här med miljöarbete och såna här grejer och klimatskäl. Ja, alltså, artikeln och beskriver väl hur jävla tungrot det är. Och han har blivit ombedd av statsministern och skriva ner sina tankar. Och ja, jag vet inte, Leon Hassler i alla fall blivit det. Och det här är ju liksom, men miljörörelsen verkar gå lite på sparlåga just nu, helt enkelt. Och det är väl kanske därför man matar på med den här just nu då. Och ja, det verkar som att de här enskilda utredarna som tillsätts alltså, men de har ju gedigen hjälp alltså av regeringskansliet naturligtvis. Mm. De där som får knarkleveranser alltså. Mm. Jag vet inte om det på något vis börjar utvecklas bilden av ett mönster, tror du det? Ja, det tror jag. Det tror jag också faktiskt. Jag tror många börjar se det. Nu är det där jävla, de där igen. Alltså. Får de inte knark ena dagen så sitter de och skriver. Är de här och så är de här. Och så och dyker upp när man minst anar det. Ja. I intervjun med journalisten Peter Alestig då beskriver Hassler att han har fått utredningsuppdraget på efter ett flertal möten med Kristersson, och statsministern bad honom att skriva ner sina tankar.
Och det gamla utredningsväsendet hade förstås svagheter, det vill säga där satt Stockholmsbyråkratin själva och bestämde, de här 170 politiskt tillsatta hade inte så mycket att säga till om mot de här 5000 som... Faktiskt. Ja. Och, 5000 myrar i flera, ja, 170 elefanter. Det gamla systemet förvandlade inte experter till politiker och var kanske just därför mer tidseffektivt. För vad kan väljarna eller politikerna förvänta sig av Hasslers utredning om en annat än ytterligare ett debattinlägg? Det gamla systemet ströp istället debatten. Konstigt. Det var inte den som krävdes. Jag tror det. Tvingade fram avgörande också hos de parter som ville undvika att bilägga konflikten, och på så sätt fick man fram ett resultat som höll längre över tiden genom att kompromissa i det här. Men det är ju inte det där med kompromissen som är det viktiga, liksom, att alla ska få tycka till. Alla får tycka till, men man måste liksom föra argument i sak till grund i det här, va? Och det här har man ju naturligtvis av förklarliga skäl då undvikit som pesten, eftersom hela systemet är en bluff. Det är ju bara så. Så att sitta och tro att det här är någonting annat eftersom systemet faktiskt är vad det är. Det kan vara rent av lite dumt i det här läget. Det kan faktiskt vara skit. Ja, men sådär alltså. Som är det. Ja. Och nu verkar det som att pensionsjätten AMF är hackad. Ska vi slå vad om att det kommer bli strul med pensionen alldeles strax? Nej, det ska vi inte göra. Det var 186 000 som är drabbade bara. Ja, det är inte så många. Ja. Faktiskt. Ja, det är ju konstigt alltså. Darknet, är det en egen telekominfrastruktur? Vem kontrollerar den? Bra under? Fråga. Ja. Jag trodde det var samma kablar som internet. Det trodde jag med faktiskt. Ja. Det kanske inte är. Nej, det är väl det inte ska vara så där. Banan hade visst egna kablar, förstod jag det som. Jag hade då. Ja, så tolkar jag det. För Wallenberg kontrollerade ju inte. Wallenberg glömde. Så då måste de ha haft egna kablar. Ja, de har haft ett helt eget internet då, antar jag. En helt egen telekominfrastruktur. Vad fan vet de? Kanske till och med producerar sin egen el. Ja, det vet inte jag. Så kan det ju vara. Så kan det ju vara, faktiskt. You never know before you know, you know. Och en guldbro, det här är också bra i Svenska Dagbladet. Det här är lite bra alltså. Mm. Det är internationellt, det är samma tema. För det går så här nu i skov då, så här hela tiden. Det här blir ju otroligt tätdraget alltså, det sitter ju ihop hela tiden. Nästan så vore det liksom, jag vet inte vad jag ska säga, folkbildningsprojekt av något slag. Ja, men så. Men nu är det ju inte, det vet nej, ju. Nej, det är det inte. För då har någon sagt något. Ja, men precis. Mm. Den internationella miljörörelsen har ett dilemma. Ett? Ja, den är nians jävla utförsbacke. Det kan vara ett dilemma. Ja. Ja. Å ena sidan säger den sig kämpa för att öka takten i klimatomställningen och har insett att nyckeln till det är stora mängder fossilfri el. Och det har ju absolut ingenting med någon ekonomisk system att göra. Nej, precis. Å andra sidan motarbetar miljörörelsen de flesta fossila energislag som finns. Den vill inte bygga vattenkraft och försöker begränsa den befintliga med hårdare miljökrav. Men vattenkraft, är inte det fossilfri kraft? Eller? Jo, det tror jag. Men nu vill de nog inte längre skylta med att de inte bryr sig om det här med regleringen av älvarna och har glömt, de har glömt det sedan 50-talet. Mm. Det ser ju lite lite osnyggt ut. Det ser fan inte vackert ut. Tror du inte säga att det ser vrålskitigt ut? Alltså. Det ser direkt korrumperat ut faktiskt. Om vi ska ta som en sätta det i relation till någonting som helst annat i de här sammanhangen, är det inte då så här att en rörelse, så här miljörörelsen, glömmer en sån hyfsat fundamental grej som näringsförsörjningen av Östersjön? Är inte det liksom? Jo, det är helt... borde man fråga som det är en fråga, har ni huvudet under armen eller? Har ni haft det i 50-60? Alltid haft det. Ja, det är ju konstigt. Stäng av alla tillflöden till ett innanhav och sitt sen och förvånas över att havet dör. Ja, det verkar jättekonstigt. Ja.
Och man är emot ny kärnkraft och vill avveckla reaktorer som redan existerar. Och även om till exempel Naturskyddsföreningen i Sverige säger sig förespråka en kraftigt utbyggd vindkraft, är det vanligt att föreningarnas underavdelningar, alltså, ja, försöker stoppa det här. Naturskyddsföreningen i Nynäshamn har till exempel tagit ställning mot planerna på två stora vindkraftsparker utanför den sörmländska kusten. Ord och handling går alltså inte ihop. Det är motsägelsefullt här nu. Men i miljörörelsens mylla börjar en insikt att gro. Att kärnkraften är den minst dåliga lösningen på dilemmat. Den är fossil och utsläppsfri. Den tar minimal yta i anspråk jämfört med exempelvis vindkraft. Avfallet är farligt, men mängderna är små och det finns säkra metoder för att ta hand om det. Ja, ord och handling går alltså inte ihop längre. Man ska alltså ha, nu ska miljörörelsen bli kärnkraftspositiv. I veckan startar den 18-åriga klimataktivisten I.A. Anstöt. La Anstöt, nej, jag vet inte hur det är. I.A. Anstöt. Ja, från Linköping, en kampanj för att förmå Greenpeace att överge sitt, enligt Anstöt, gammalmodiga ovetenskapliga kärnkraftmotstånd. Och det här får hon alltså plats i Svenska Dagbladet, för att säga. Det är en hållning som på senare tid fått organisationen att inta de mest märkliga ståndpunkter. Till exempel tryckte man på för att Tyskland skulle avveckla sina sista kärnkraftreaktorer, trots att det innebar att landet behövde återstarta flera kolkraftverk. Greenpeace har också inlett en rättslig process för att stoppa EU-kommissionens beslut om att inkludera kärnkraft i den så kallade gröna taxonomin. Jag vet inte, känns inte de mer köpta någonsin då när det blir börjat? Inte mindre. Det verkar konstigt alltså. Ja. Fröken Anstöt här då. Du menar hon? Ja, precis. Genomförde kampanjen med hjälp av ett miljönätverk som kallar sig för Replanet. Och tillsammans med en grupp aktivister från flera andra länder, bland annat polska Julia Galosch. Alltså, nu är det drag under galoschen alltså. Så, som till tidningen The Guardian säger, att de fick nog när Greenpeace började motarbeta Polens planer på att bygga landets första kärnkraftverk som en del i att minska kolberoendet. Ja, när till och med klimataktivister börjar få nog av miljörörelsen, gör den bäst i att lyssna, både för klimatets och för sin egen skull. Ja, men det var ju lite fint skrivet. Ja, det var ju fint författare. Om de inte gör det så får de ju stå där som åsnor och skrika ja! Ja. Ja, jag vet inte heller alltså. Nej, ja, så är det. Ja, det där vet jag inte. Jaha. Ja, kineserna vill gå ner i de svenska bergrummen alltså. Vi kommer tillbaka till det här fantastiska Gällöberget alltså. Magdalenas tur där liksom. Och alla företagen i Västernorrland som är jättelönsamma. Ja, vi kommer la dit förmodligen. Så kan vi... Ja, man måste ju ha några folk där. Annars skulle det bli ett jävla åkande och kollande i alla de här utrymmena. Så kan vi inte ha det. Nej, så kan vi inte ha det. Det måste vara så. Vi kan ha det så, men det finns någon som inte kan. Nej, men så kanske. Ja. Och det här vi säger man ju nej till nu. Det verkar som man har något att dölja. Alltså. Ja. Men det är klart att det är så att om Kina vill expandera och kolonialisera hela omvärlden, då blir det som det blir. Alltså. Ja, och jag tror de vill ha reda på vad bergrummen är, för de tänker gräva sig från Kina och så upp i bergrummen. Nu visar det sig så här att UBS där, det är Varborg alltså, den här gamla kända Varborg-släkten som finns i Sverige också och har funnits historiskt. Som har gjort Nobelmuseet. Ja, visst alltså. Såldes i suttit i svenska riksdagen mellan 1905 och 1907 tillsammans med familjen Wallenberg och så vidare och så vidare. Allt det här. Och nu visar det sig att UBS då sväljer Credit Suisse och gör en rekordvinst. Och Credit Suisse låg ju lite pyngligt till. Ja, det gjorde de. De hade ju handlat lite för mycket med penningtvättmedel. Kan man säga. Så är det.
Och det där var ju en anrik bank. Credit Suisse var lite utan den svenska folksjälen. Ja, också. Just det, precis. Ja, liksom ja. En stolthet för landet. Ja, men lite grann. Ja, ja, det, ja, det och det är klart att de är stolta över det. De gör, har ju aldrig gjort någonting vettigt överhuvudtaget. Ja, mer än att göra gömt... det är ganska gott. Det. Ja, och Rolex-klockor och sådär. Liksom. Ja, Rolex-klockor skiter jag faktiskt. Ja. Lökjur också. Men ja, men precis. Choklad, alltså. Toblerone är okej. Okay. Ja. Nu är det ju jätte... Och nu är det en mega, mega stor bank. Mm-hmm, vad tror du händer då om det visar sig att det finns mer? Och nu när de dessutom har fullkomligt fusionerat den där. Mm. Nu är ju UBS ja, alla tidigare gärningar som de inte har torskat. Nu, de tillgångarna sitter ju nu i UBS. Du fick de suga i sig dem igen. Du fick de suga i sig dem, men nu har de dem i sig. Får vi se hur länge de kan dölja. Men vad händer då om SEC upptäcker att... ni har ju för fan skövat runt där med dollar. Ah, handel hur mycket som helst. Det och det, hur går det? Men det har väl inte varit någon sån här komplett revision av alla de här nummerkontorna med dolda delen? Av... Ja, nej, det är svårt att tro. Det är svårt att tro. Men det var ju Annika Falkengren nere där under lång tid. Alltså, höll på just med kapitalförvaltningsdelar av utländska. Ja. Det verkar precis som att hon liksom... Inte åkte frivilligt alltså. Inte helt frivilligt, det, så var det nog inte. Ja, för nu är nog den här så att säga, tidsaxeln dragen så långt att... ja... Om man nu har alla mätningar på alla valen sedan 2016... Och det har man. Det har man, tekniken fanns då. Mm, det har man, ja. Och sen så inkluderar då den här... konstiga Obama-era de där 8 åren. Och det är ju ganska många val, det är 16, det är 18, det är 20, det är man nere på 2008 där då. Finanskrisen, ja. Som sket sig. Ja, den gjorde ju det. Ja, man fick då låta som något tvärtom, ja. Men man fick inte ens välja det, tror jag. Tror du. Nej, det tror inte jag heller. Och konsekvensen... Det var jättenära. Och sen började det största... folkbildningsprojektet på planetens historia tog vi där just. Det hade ju inte gått att ta det här rakt av. Tänk om man hade gjort så här. Man hade bara talat om så här är det och så här ser lösningen ut. Ja, visst, och dagen efter hade vi haft ett paradis på jorden. Ja, det tror jag också. Ja, absolut. Inga hemligheter längre och liksom alla bara älskar varandra. Det var regnbågar och jag vet inte riktigt. Men det är ju som man kan säga så. Ja, det kan man. Men det är ju som vi inne på sist. Det var ju som vi inne på sist där att men det borde vara förbjudet att säga så. Det borde vara förbjudet. Mm. Det blir det när du blir diktator. Så ja, precis. Nej, men det är ju som jag sa sist. Alltså, när det här systemet... I och med att det inte brast där 7-8, utan när de sparkar den här några år till. Ja, nu är vi framme till att alla ser nu att det här systemet leder ju till att ett fåtal intressen äger allting. Just för tillfället under BlackRock och Vanguard då framförallt. Va? Mm. Ja. Och det där skulle lida vidare vart det ska naturligtvis. Men är inte det Rothschild som äger de där då? Jo, absolut. Och det är möjligt att han gör, men även om han gör det så de kontrollerar de inte. Nej, han har nog stått på ett annat papper som han inte vill stå på. Det så kan det nog vara, ja. Han har i alla fall fått sitt namn på skor, insidan skor som folk kan trampa på. Ja, precis alltså. Det är väl lite kul. Den varumärkesvård kallas det för. Ja, det här blir ju som en rejäl soppa. Det är en rejäl helt soppa, säkert. Ja. Och man kan väl säga så här att UBS blir nu en av världens i särklass största banker samt ledande förmögenhetsförvaltare. Alltså det är ju sånt som Annika Falkengren av någon jävla anledning var där nere och hanterade då alltså. Tror du det hänger ihop det här? Jag gör faktiskt det. Jag tror det också. Men jag är inte helt säker. Nej. Det kan vara på något annat sätt. Ja. Konstigt faktiskt. Alltså. Ja. Det kan vara slumpen. Ja. Spionhärva i Sverige. Finländska företag används för att leverera förbjuden teknologi till Ryssland. Det här är... Ja, det är den där ryssen om stormar här för tågsen med insatsstyrka, helikopter ut i Djursholm eller vad fan det var någonstans. Ja. Ja, vad ska man säga? Ja, Finlands sak är inte deras sak.
Nej, det är ju så. Ja, det har ju varit så. Det är ju så, ja. Ja, det ser bekant ut i det här huset förresten. Okej. Mm. Finlands sak är vår sak, ja. Mm. Och det verkar bli strul i Georgien också. Hopp. Ja. Eller ja, strul och strul. Men vad ska man säga? Vi kan säga att det är ett väl avvägt strul naturligtvis. Ja, men så är det. Ja, det är så. Helt kan säga. Mm. Helt kan, ja. Faktiskt. Det verkar struligt i Afrika. Ja, det är lite optiskt här och där. Mm. Det är det faktiskt. Det är det. Mm. Det är det faktiskt. Definitivt är det så. Ja. Och i Polen förbjöd man av rädsla för spioner att fotografera halva landet. Även polackerna ska ha sin opinion. Ja. Som de kan se. Det verkar gå över hela världen. Där. Det gör det faktiskt, ja. Och genomgående rutro ter sig också kunna bli valfusk. Faktiskt. Ja. Mm. Så. Ja, och Ryssland kommer inte ta över den senaste västerländska tekniken. Anledningen är mycket enkelt, man har bara skickat dit gammalt skit alltså. Ja, fast det är inte så de säger. De säger att det beror på att ukrainarna håller den nya tekniken långt bak i linjerna. Mm. Men nej, det är nog mer rätt som du säger kanske. Ja. Ja. Och som sagt, för amerikanskt vidkommande så är det ju bara så att säga att ta tillbaka alla entreprenörer, alla reguljära enheter, allt som har med USA att göra. Mm. Och sen kan man ju vänta ett par veckor och sen så får man, kan man se vad som händer. Och så kan man ju säga så här då till Ryssland samtidigt då, att då kan vi ju, ja, vi gör så här nu och visa att man gör det. Och så ja, men det visar att man gör som man säger. Då lär det inte bli något. Så är det bara. Ja. Och jag förstår inte varför skulle ryssarna nöja sig med mindre att de bara försvinner därifrån. Ja, det finns väl ingen anledning. Nej, inte efter de senaste 15 åren. Eller sedan 2014, vi kan gå långt bort. Jaha, och i Afrika genomförs som sagt de här dominokupperna av provästerländska ledare. Ja. Ja, och kolonialistiska Frankrike torskade Gabon här nu senast. Mm. Ja. Och makaronerna skriker från han har fått en groda i halsen. Ja. Och Victoria Nuland gjorde ju en blixtresa ner till Afrika. Ja, det gick inte så bra. Nej, det gick inte så där. Ja, men det är tydligen, det var någon afrikansk myndighetsperson som har hållit på med det här i 20 år. Ja. Han så här rätt upp och ner, eller om det var en hon, det vet jag inte. Att jag har aldrig sett amerikanerna så här stressade och panikslagna. De har ingen aning om vad man ska göra. Nej. Eller rättare sagt, djupa statens lakejer. Ja. Och Victoria Nolan, sug i dig bara ditt häxebett. Ja. Dig tycker jag absolut inte om. Det kan jag säga mig. Ja. Ja, det är lite... Ja. Ja. Sådär. Och nu har Donald Trump rätt att försvara sig. Mm. Och ta fram bevisning och föra in i rättegångarna mot honom. Mm. Och det har ju att göra lite med tidsaxeln framåt nu då. Mm. Nu har du sagt att det här ska ske i mars då. I början av mars. Mm. Mm. Då får han chansen. Mm. Men då är, tror du det är bättre då att man från militär sida visar att man har koll på det här. Man ska se det som ett förtroendeperspektiv. Ja. Inte låta Donald Trump kalla in militären och säga att han är president hela tiden. Trump, det tror jag inte är bra för de som tycker illa om Donald Trump. Men om militären kriver in innan. Joe Biden går bort, man trappar upp kriget. Ingen vill ha Kamala Harris som ÖB. Ingen kommer emot att man kliver ut så att säga på banan då. Och det kommer ingen tycka gör någonting att inte Kamala Harris får bestämma alltså. Nej, det är inte så. Man kan säga att om Trump går upp en rättegång och lägger fram teknisk bevisning och ovedersäglig bevisning på att det har varit våldsfusk. Mm. Då kommer ju militären se lite dum ut. Lite dum? Så de får nog fan kliva in före det sker. Ja, det känns som att det ligger så. Det känns som det är, för det ser fan tokigt ut. Det får man nog säga. Och Elon Musk, han vill börja ta blocka in biometriska data med en Twitter. Vill han, vilken fuling. Men som sagt, vi får se hur det blir med det. Ja. Mm. Det Kamala som resident måste få även svenskar att reagera. Alltså det måste vara så. Ja, det vet inte fan. Det är som någon skriver det liksom att, jag kommer inte ihåg vad han skriver.
Nej, det blir lite 17 kronor dieselreaktion på det där. När det gäller det här landet, vet du, svenska. Ja. Fan, de flesta vet inte ens vem det är. Nej, jag vet inte. Nej, alltså det är inte helt... Ja. Helt enkelt. Men annars kan det ju vara så att Kamala är bra på att spela. Det kan det absolut vara. Vi får verkligen hoppas på det. För ja, hon som hon framstår så blir man lite mörkare faktiskt. Ja. Ja, men så ungefär. Just det, Olle Malin är knappast. Det är nog en svagare motivation än 17 spänn liten till och med. För svenska folket Kamala. Ja. Men med det sagt, det hänger ju också mycket på i vilket sammanhang. Men det, i det sammanhanget kan man väl säga så här, en liten Moab över Östersjön, så alltså mother of all bombs. Och där har vi ju den här träningsoverallsjack beprydd liraren, alltså som jag frågade Conum häromdagen. Tror du att de har möjligen kanske har tänkt på teatern och opinionsbildningen där också? Kanske de håller sig med någon sån här riktig hökig typ liksom, för att dra upp stämningen. Piska upp lite så liksom. Nu kommer inte ihåg vad svåra, men så har nej så ändrat mig. Jag tror det är jag. Faktiskt. Jag tror inte säga så nej för någon gång. Ja, men då, ja, det gjorde du väl, men du var väl ändå lite ironisk. Ja, kan det kanske, lite du ska förtydliga då, att du menar ja, jag. Ja, alltså, för säkerhets skull. Framstår som en idiot. Alltså. Ja, ja, ja. Ja, det är för svagt då. Mm. Så är jag. Ja. Pfizer. Ja. Jag vet inte, bygger i Strängnäs. Ja. Men ja, varför är det så här? Varför bygger de ut här, tror du? Ja, kan man Är de ägda bakifrån och någonting som inte syns kanske? Jag vet. Skulle det kunna vara så. Men man kan ju fråga, hur ser framtiden för läkemedelsbolag ut, tror du? Ja. Givet all den här covid-idiotin och folk har faktiskt kvicknat till det. Det där tror jag är en jävla stor inköpsport till uppvaknande för många läkemedelsindustrin, livsmedelsindustrin. Mm. Ja, ja. Faktiskt. Ja, de var rädda för att bli uppköpta ICA, därför de handlade med aktierna. Ja, ja, klart. Ja. Oskyldiga var de hur som helst. Ja, det fanns indikationer på att ICA skulle bli uppköpt. Mm. Ja. Det var nog ryssarna som köpte upp det. Ja, kanske BlackRock. Nej, men jag tror det var Vanguard. Ja. Ja. Jag tänker om det blir så. Det hade ju fan varit lite kul. Ja, vi får se. Ja, men då, hur blir det då? Då blir det tokigt för alla som fattar för lite. Ja, men sitter inte de fast i den här föreningen och de här butikerna? Jo, som jag har förstått det så gör de väl det. Ja, ja, de är ju satta under sitt eget lilla tvång där, eller vad man kallar för, så gynnar de sig själv vuxit upp. Och så. Mm. Mm. Men om någon annan köper den där... Hela ICA-kedjan typ alltså. Ja, den här ICA-handlarnas förening motsvarande från början. Ja. Då sitter ju de lite halvpyngligt till. Ja, gör de väl. Man kan ju säga att de styr leveranskedjor allt möjligt. Mm. Det är inte så svårt att ruinera dem då. Nej. Så de gör som de blir åtsagda, antar jag. De... Det ska man nog förutsätta faktiskt. Mm. Ja. Det är ju det här med hållhaka helt enkelt. Det är inte bara journalister och politiker som har sådana på sig. Det är det inte. Ja. Ja, det där är nog en... Det är nog del i det här, tror inte du? Jag tror det här priset... Ja, men om inte nu inflation är prishöjning, utan det är två olika saker. Alltså. Ja, det är en möjlig konsekvens. Det är inte heller... Ja, det är inte heller. Sådär, sådär, men det innebär ju att någon har höjt och sänkt priserna lite sådär. Lite på en... Av andra anledningar. Ja, men så alltså. Mm. Vi hade ju en ICA-handlare här för... Ja, just det. Ja. Ja. Han var ju, som man säger, så här, ytterligt tveksam till prisbildningsmekanismerna. Så det var väl ingen snack om. Ja. Han anade liksom att det var något i görningen på något vis. Mm. Han var inte så inne på inflationsspåret. Det var han faktiskt inte. Det trodde han inte alls på faktiskt. Nej, inte något. Och hur nu det kan komma. Så. Mm. Och det är klart att det inte är så jävla roligt om man får klart för sig liksom att det står den typen av muskler på farstubron liksom, och tänker göra fientliga köpar nu och rätta till prisbildningsmekanismen en smula. Mm. Och det är ju en väg att gå naturligtvis. Och det får man inte, kan man inte klaga på som egenföretagare och sådär liksom, eftersom man är för fri konkurrens och sådana grejer. Så är det.
Ja. Så länge man inte är kommunist så. Ja, ja, precis alltså. Och då borde man inte heller klaga på den djupa staten av Wallenberg. Nej, naturligtvis inte. Den som gillar konkurrens och vill ha den så fri som möjligt. Vad fan, tillbe Wallenberg. Ja. De är era herrar. Ja, du, jag kunde inte låta bli här. Jag fick ett mess, eller ett mejl fick jag om Stockholmssyndromet, ja, sådär, och att det här var ju omöjligt att få råda bot på. Folk älskar ju det här alltså. Mm. Men jag tänker, jag tog en bit här så här, och det här begreppet är alltså, höll jag på att säga, myntet för Beijersson, det är det inte. Nej. Det är Nils Bejerot liksom. Ja. Ja. Själva begreppet, det är svensk narkotikapolitiks fader kan jag lägga till också. Då, så här. Mm. Själva begreppet är mycket ifrågasatt, det här Stockholmssyndromet. Alltså, bland annat har personerna som hölls gisslan just i Norrmalmstorgsdramat i intervjuer sagt att de inte sympatiserade med rånaren. Däremot var de kritiska mot polisen och polisernas agerande. Ja, och fruktade för att de direkt eller indirekt skulle skadas eller dödas på grund av det här då. År 2019 publicerade den amerikanska australiska journalisten Jess Hill sin avhandling See What You Made Me Do, där hon beskrev Stockholmssyndromet som tvivelaktig patologi utan diagnostiska kriterier. Det var en sågning, eller? Ja. Och slog fast att den är full med misogyni och byggd på en lögn. Hon lyfte också att en genomgång av forskningsunderlaget från 2008 fastslog att de flesta Stockholmssyndromsdiagnoserna gjorts av media, inte av psykologer eller psykiatriker. Hills analys avslöjar i synnerhet att ansvariga myndigheter under direkt ledning av Bejerot gjorde ett så undermåligt arbete med att hantera rånet att polisen utgjorde en större risk för gisslan än gisslantagna, eller gisslantagarna. Kristin Enmark, en av gisslan som under dramat fick ringa till statsminister Olof Palme, sa att Palme berättade för henne att regeringen inte skulle förhandla med brottslingarna och att han frågade, skulle det inte vara skönare att dö på din post. Jävla skön sak att säga. Ja. Att ens Hill upptäckte också att Bejerots diagnos av Enmark inte bara gjordes utan att överhuvudtaget att prata med henne. Den var också ett direkt svar på hennes offentliga kritik av hans insatser under gisslandramat. Är inte det lite konstigt där i Wikipedia nu alltså? Det är konstigt att det är på Wikipedia nu. Ja, mm, verkar inte som att många insyltade där. Men det där är något av det, alltså det är det som Palme påstås ha sagt till henne när hon sitter som gissla och pratar med statsministern. Statsministern säger, skulle inte vara kul att dö på posten? Eller, skönare. Skönare. Ja. Ja, det är... vet inte fan alltså. Det där hade jag inte varit helt imponerad av för mig. Jag har suttit där. Ja, så. SAS går med vinst, men jag orkar inte med det där. Alltså, det går nog snart över igen. Vad det lider. Och tusentals företag har beviljats anstånd hos Skatteverket med 45 miljarder. Och, det här landet ska bli svart, fattigt, och det kommer att ske alltså. Det kommer att ske ganska fort. Jag såg något, det var närmare 500 restauranger som hade kursat här på sistone. Mm. Och, Ja. Det är speciellt värre nu alltså. Och de som tittar på MSNBC, CNN och Fox och så vidare nu tror att de kommer få se Donald Trump döma som skyldig då alltså. Ja, det gäller någon som kollar på SVT också. In for a surprise. In road. For a surprise, ja. Mm. Han kommer inte att hamna i fängelse. Det är helt jävla garanterat. Ska vara då för en... För optiken, för att det måste spela så möjligtvis. Men han kommer att gå ut som segrare. Innan det här är skript så är det bara så. Alltså. No. Men jag ser inte varför det skulle behövas. Nej. Jag tycker det mesta som andra tydligen
tycker behövs, inte behövs. Men ja, då är det väl så. De har faktiskt mer information än vad jag har. Så. Ja. Så är det. Och ja, vad ska vi säga? De... Ja, vi kan säga, jag tror det kommer att bli cyberattacker och sånt här alltså. Och jag tror också, ja, alltså typ i någon mån kommer det bli det. Om inte annat, bara för att ja, röka ut möjligheterna. Alltså, det, ja, ja. Jag tror, och det kommer att komma saker flygande genom luften. Mm, det tror jag också. Inte, jag kan inte tänka mig att det bara blir mot USA för att de ska kvickna till. Alltså det ska hit på något, ja, sätt. Och det kan man väl tänka sig, att om man drar en sån här mother of all bombs över Östersjön, så lär ju Skandinavien hålla käften och slå ihop klackarna. Det lär de nog. Fan, det lär de göra, ja. Och Baltikum, ja, det, jag också. Jag tänkte ju så här, inkludera baltländerna också. Ja. Gör det, faktiskt. Mm. Det... Och det är ju alltså ett konventionellt vapen med lika mycket sprängkraft som, eller med mycket mer sprängkraft än en av de här Hiroshima Nagasaki laddningarna. Och är det någon som får för sig att vi sitter och önskar att det ska ske, så tror ni jävligt fel. Det kan jag också säga med en gång. Det var trevligt att slippa sånt här. Ja, det hade ju varit mycket trevligare att befolkningen hade vaknat blixtsnabbt här. Ja, alltså, det hade det varit. Ja, och att det inte behövdes en massa militära... Och det kan jag säga med en gång, det tror jag inte på. Nej, det verkar tungt alltså. Mm. Sådär. Faktiskt. Ja. Och som sagt, en missil kommer kanske nära USA och blir nedskjuten. Sådär, ja, alltså. Men nu var det ju så här konstigt också i... dag då, vill jag minnas faktiskt, att, och det var inte så där jättemånga timmar sedan heller, det var den här tror jag som fick något mest där faktiskt, och det visar sig då tydligen att ja, Sarmat-systemet alltså är satt i tjänst, alltså det är såna här hypersoniska historier. Det är driftsatt nu alltså. Mm. Och det är chefen för den ryska rymdorganisationen som kommer med det uttalandet. Jo, och Sundvall-yogan ligger inne för att få sådana här system, sägs det ju. Sonic Missile. Så. Ja, precis. Man kan ju säga att USA verkar ligga lite efter då. Lite... Ja, eller kanske ligger i takt. Det kan ju vara. De är typ bakta. Just Sundvalljagarna är ju trots allt inte kompatibla med så stora delar av de övriga reguljära enheterna. Nej. Man undrar, vad fan är de kompatibla med då? Ja, kan man fan fråga sig. Vi får se. Men som sagt, det behövs nog en liten övergripande struktur och organisation för att det inte ska uppstå för mycket sådana här mögelangrepp och skit. Alltså. Ja, helt klart. Det, så är det. Ja, det precis. Det. Alltså. Jag tror det i alla fall. Mm. Och ja, FBI, och vad ska vi med dem till, de där egentligen? Hur är det med Säpo, tror du? Jag tror det är dåligt. Det tror jag också. Det är en fråga om perspektiv, är klart. Men ur det svenska befolkningens perspektiv så tror jag Säpo är dåligt. Ja. Ur Wallenbergs perspektiv så tror jag Säpo i alla fall har varit bra. Ja, det kan vi vara helt säkert. Jag är inte så säker på att det längre är det. Och det gör ju då med per automatik att det genast blir bättre för den franska befolkningen. Mm. Men jag är inte helt säker på att det fortfarande är bra. Ja. Det går tydligen snabbare i Mauritanien, Mali, Burkina Faso, Gambia, Chad, Guinea, Niger och nu Gabon. Alltså, där har de på något vis... Ja, ja, det är bara rassla på. Det verkar väl förberett nästan. Eller så är det ju otroligt slumpigt. Ja, men så alltså. Massa opportunister. Och alla de här störtade regeringarna har en beröringspunkt, och det är att de har genomfört kupperna i tränande och betalda av amerikanska skattepengar. Ja. Ja. Och de störtar de här marionettregeringarna och... som länge har arbetat för utländska makter, kolonialistintressen. Ja, de har aldrig arbetat för någon annan. Nej. Så är det. Och sen är det ju intressant, men de har nog inte missat att de inte hade så mycket islamister där förrän USA kom dit och satte upp lite baser i Niger och så. Swish, så det. Så hade de en hel jävla flock med islamister där också. Och Donald Trump ska ha ett möte med de här...
Gold Star. Ja, just det. Vi är alltså som har en son som har... Ja, en son eller dotter som har dött i tjänst för landet. Ja, och grejen är ju att träffa dem och prata med dem när sånt har hänt. Det är UBs uppgift. Och UB, det är han som är president. Ja. Men inte bara det. Jag vet inte hur vanligt det är att för detta presidenter träffa sådana Gold Star. Nej, men det vet inte jag heller. Nej, det vet jag inte. Det är ju konstigt. Men jag vet att Biden är inte populär hos dem. Nej, det vet jag också. Mm. Och sen vet jag att det ligger en grupptalan där, en stämning. Alltså. Mm. Det är på ett bolag. Ja, på ett bolag, ja. Gällande amerikanska döda soldater. Ja. Nere i Mellanöstern någonstans. Ja. Ja, vi får se vad det blir av det. Tänk om man träffar dem också. Kanske man ska vänta lite med det. Det kanske ser konstigt ut annars. Det kommer vara liden. Ja, men så är det. Det gör det. Så. Ja. Det måste ta den tid det tar för att kunna spela sig ut. Det tar tid att spela ut saker helt enkelt. Ja. Som sagt, det är speciellt värre nu. Ja. Och som sagt, om Donald Trump ska träffa de här Goldstar-familjerna från reträtten ur Afghanistan på Bedminster. Alltså. Och jag menar, han var ju inte ens president när det hände. Nej. Ändå ska han träffa dem. Men det är klart, så mycket skit som Biden fick för det så kan jag förstå att Goldstar-familjen inte vill träffa Biden. Hade jag varit en Goldstar-familj och inte förstått så mycket kanske det att träffa Biden. Jag fan nitat han efter den fiaskot i Afghanistan. Mm. Det... Jag skrev sådär på den lilla färgglada där som brinner med små lågor sådär att kan möjligen det här hamna i knät på några svenska globalistintressen. Vad tror du? Ja, det tror jag. Och som sagt, det är ju inte minst via den här stämningen mot ett företag. Mm. Faktiskt. Ja. Och tyskarna köper in mer konstgödsel från Ryssland. Det är också konstigt, eller hur? Oerhört konstigt. Nej. På grund av att de fick för lite gas. Ja. Det är som det är. Mm. Det är fan bara så. Ja, men det är lite udda. Mm. Är det inte det? Får man nog säga. Ja, jag tycker det. Ja, vad ska man säga? Shell. Ja, Shell. Alla verkar som de har övergett det här med klimatomställning. Ja, miljön och sådana här gröna agendan. Royal Dutch Shell, ja. Mm. Ja, Hollandse Kaupmann Bank var en jättestor ägare. 20% av den banken ägdes av några jag känner till. Ja, jag vet inte. Ja, familjen Karlsson eller Nilsson, ja, Svensson eller whatever liksom. Whatever. Ja. Svensson var det i alla fall. Det var kanske det som de här Alders Viber ruttnade lite grann på också. De där typen av upplägg hela tiden. Ja. Ja, det är jävla skål. Ja, vad ska man säga? The art of cloak. Vi hörde någonting om det där med lösningar också, det här med att man skulle minskas krigsviljan så skulle alla bli satta på samma lön då, så att säga. Men det är väl inte riktigt en sådär jättebra idé, kanske ändå om man tänker efter lite, för risken är väl ganska uppenbart trots allt att de som äger bolagen faktiskt inte tar ut någon lön. Om man gör det så väntar de med att ta ut den. De överlever säkert till dess utan inkomst. Har de ett bolag där alla pengarna sitter så klarar de sig bra på det. De behöver inte ha pengarna i fickan på lisen. Nej, redan på en gång. Nej. Finns det i bolaget så finns det i bolaget. Ja, men så är det. Så är det faktiskt. Ja. Sen var det något om radioaktiva vildsvin i Tyskland efter gamla test. Och tydligen så. Och fan, alltså, jag vet varken bu eller bä om det är. Men en sak då, nu, de är ju då inte tjänliga som föda. Det är tydligen farligt. Ja. Men grisarna verkar inte må dåligt av det. Hur kan det, om det inte är farligt för grisarna att vara lite radioaktiva, hur kan det vara farligt att äta? Jag vet inte, vi är ju... Eller dör de tidigare? Eller vi är ju genetiskt svin vi också, men i alla fall inte så långt ifrån. Nej. Vi svenskar kanske allra minst. Visst, det går ju bra med hjärtklaffar och alla möjliga kroppsdelar. Grisen är ju oerhört kompatibel med och utvecklar sig något fruktansvärt fort. Alltså. Ja, jajamän, så är det. Konstigt. Så jag menar, äta gris, det är nästan snudd på kannibalism. Ja, och det vet ju alla som håller på med att träna och ha proteinsyntesen och sådana här grejer. Vi vet ju det, att det ska ju vara så kostnadseffektivt som möjligt alltså. Mm. Eller ha så hög verkningsgrad som möjligt. Eller slita så lite som möjligt på inredningen alltså. Ja.
Så eftersom, ja, kan det vara därför det liksom är ut, eller så nettoproteinutnyttjandet i grisköttet eller vildsvinsköttet, kan det vara lite högt kanske? Det skulle det nog kunna vara. Ja, det tror jag. För det går inte att lura sån där på det går samma inte, fint det, två gånger. De där är oerhörda varelser. Alltså. Det där är en mycket livskraftig organism, vildsvin. Oerhört livskraftig. Ja. De knäcker du inte hur som helst. Alltså. Det, nej. De reder sig bra på egen hand kan man säga. Ja. Eller, ja, inte som individer kanske, de är ju flockdjur, men ja, du är med på vad jag menar. Mm. Ja, det är lite speciellt det här. Ja, någon. Ifrån så faktiskt. Ja, och McGregor och ja, alltså, Tucker Carlson där, det är ju också som det är nu i de här sammanhangen. Ja, får man se när Tucker får sin intervju med Putin. Kan det komma innan mars, tror du? Ja, det kommer det göra. Möjligt inte. Nej, det tror jag inte. Mm. Faktiskt. Ja. Och Facebook har varit kontrollerad. Mer optik för alla och se som inte förstår det här med factcheckers och grejer, att det är censur och sånt. Nu, nu får ni en till att titta på här. Ja. Och ingen av de här plattformarna har ju under någonsin varit något annat. Någonting annat än kontrollera de som motverkar. Det. Nej, det. Men det måste ju framställas som att det är tvärtom. Alltså. Mm. Ja. Faktiskt. Lite synk i tider som dessa. Det är lite havsörnsvals på den där nästan. Men jo. Nu lyssnade vi, när vi fick syn på den här bilden igår, så lyssnade vi faktiskt på havsörnsvals för den sakens skull. Mm. Men vederbörande Ellis Billings här, hon tänkte att det var MV-22 Osprey det handlade om. Mm. Och ja. Och fine. Fine, det är liksom ingen dålig koppling. Nej, det är ingen dålig koppling. Absolut. Alltså. Men det är inte heller Evert Taube faktiskt och havsörnsvalsen. Nej. Det är också en bra koppling. Det är en bra grej. Ja, Conny, vad har du att säga? Ja, jag säger så här. I begynnelsen var ordet. Mm. Ordet var hos Gud. Mm. Ordet var Gud. Och sedan fick vi språkvård. Ja. Och nu har vi folk som inte vet skillnad på sanning och verklighet och springer runt och säger att allt är absolut och jag vet inte allt de håller på med. Ja. Och man kan även säga att ett land med minoritetslagstiftning måste faktiskt kunna fastställa vem som tillhör vilken minoritet. Mm. Det här landet till exempel, vi har minoriteter. Ja. Till exempel judar. Ja. Hitler hade stora problem med det där. Han hade, vem är jude och vem är inte? Han lyckades aldrig liksom. Utan han fick köra det från höften liksom. Men det här landet måste ha löst det. Vi har minoritetslagstiftning. Vi anser att judar är en minoritetsgrupp. Då måste vi också kunna definiera vad en jude är för någonting och vad en jude inte är. Var den börjar och var den slutar. Mm, i förhållande till någon annan given människa. Det är ju jättebra. Alla problem är ju lösta. Definiera. Det är ju som vanligt. Det där med särskiljande lagstiftning för lika behandling. Ja, det är så hjärndött som det låter. Ja. Det är så jävla svenskt. Och det är så kommer vi fram till den här liran som vi diskuterade igår kväll. Ja, England eller Storbritannien ska vi säga. Storbritanniens nya försvarsminister. Det verkar vara... Det kan vara en hedlig kille. En hedlig charmig typ. Ja. Eller hur? Ja, nej. Ja, han har ju... Grant Shapps heter han. Det gör han. Och med, han är alltså ny försvarsminister trots att militära tjänstemän varnar för att han varken har erfarenhet eller kunskap om ämnet och kommer behöva ganska lång tid för att komma igång. Ja. Det kanske är någon som tycker att en Storbritannien behöver faktiskt en försvarsminister just nu. Ja, nej, jag vet inte heller. Det är jättekonstigt alltså. Mm. Och han har ju ägnat sig åt ganska tvivelaktig affärsverksamhet också dessutom. Och inte nog med det så han ägnar sig åt det. Och sen när de här bekvågen, då förnekar han ju det längre. Tills han följde till fuga och erkände då. Att han i grunden var en, det är ju maskinöversättning det där, men självförtroende trickster. Ja. En bedragare helt enkelt. Ja. Jag skrev något om det. Ja, just det. Är inte det en optik som fungerar både på både engelska och andra språk så här? Det kan man säga. Kan man säga? Ja, det tycker jag. Rena esperanton på det där. Ja. Tror de ville säga något nu? Med vad? Ja, med allt det här. Det är ju som rätt så tätt
alltså mellan... Jag tror aldrig det har varit på något annat sätt än någon vill säga något. Faktiskt. Mm. 800 kilo knark förra året. Ja, det var ju det. Jag kom nu. Ja. Då kom jag alltså häromdagen och så hade vi ju det här med regeringskansliets logga på kokainbeslaget i Spanien. Och då känner Aftonbladet att det är dags att återpublicera det här med kurdiska räven som var för ett år sedan. Ja. Och körde om den igen. Ja. Så det är helt apropå. Och Jimpan säger att han sparkar ut koranbrännarna entusiaster och då blir han bjuden på Nobelfest. Jo. Ja. Men som sagt, han tackar nej. Ja. Och Nils-Erik Schultz, gamle statsåklagaren, byter sida och blir ombud i ett mål där staten stäms. Känns som han är liksom lite på härnad där mot Stockholmsbyråkratin. Ja, något är det, för han är ju pensionerat på något tag också. Ja, men han är ju liksom den i landet som har största erfarenhet av samarbete med andra länder i sådana här frågor. Okay. Han är helt överlägsen. Han står för den sammanlagda nästan själv. Ja, det kan jag tänka mig. Ja. Och nu ska de liksom, nu ska rättsväsendet... Ja. Nej. Men alltså, jag får erkänna som vanligt så var det ett sprillans nytt namn. Och det här gäller ju naturligtvis en... ja... en brottsprovokation då som DEA, alltså amerikanska DEA, har gjort med benäget bistånd av svenska polisen naturligtvis. Det finns insyltat i det här. Ungefär som det här med hantera den här boken av Dick Sundvall. Alltså, som handlar om ja, Max Åström och Peter Rätts och Olle Liljegren och de här. Som alla har jobbat åt mig. Jag känner till lite om det där. Det gör inte jag. Mm. Mer än vad ja, du har berättat lite grejer sådär, men jag kommer inte ens ihåg. Men jag tror att det här med de här brottsprovokationerna, jag tror att det kommer tillbaka nu och biter folk i arslet. Så kan det vara. Mm. Jag tror att det finns rätt många nu som tycker det här är riktigt olustigt. Ja. Kanske hon gjorde utblåd till och med. Till och med det, ja. Hon gjorde ju karriär på de där 1,4 kilorna på Gotland och heroin. Heroin och alla jävla droger också. Ja. Västlänken, ska du dra den lite snabbt? Den här, du hade ju någon... Ja, det är ju en kommunikation där i sen bland kommentarerna. Är det där det ligger? Ja, jaha, så, men då behöver du inte... Klicka upp dem i så fall. Ja. Men det, för, men det var ju tydligen så på den vägen att ja, det visste alla. Ja, som jag, alla som jobbar inom den branschen är medvetna om att alla dessa jävla prospekteringar, de stämmer aldrig. Hela vägen ner liksom till fotfolket. Mm. Alla vet att det är så. Och ändå bara fortgår det år efter år efter år. Ja. De gör en prospektering, det håller aldrig vare sig tid eller kostnad. Mm. Och sen också så naturligtvis så, ja det var ju något där han skrev. Ja det var ju någon som inte hade uppfyllt villkoren, sparkades ut. Ja då kom ett annat bolag in, ett mycket gammalt nordiskt byggbolag. Ja. Och som han skrev, skär guld med täljkniv. Ja. Mm. Och när det är, antingen så är det ju slumpen som gör att det alltid är på det sättet, eller så är det någonting annat. Ja, det kan vara oklart vad det är, alltså. Det är mycket, mycket oklart faktiskt. Ja. Mm. Jag får se efter helgen, om man funderar hela helgen så kanske jag kommer på vad det kan vara. Ja, det kan vara så alltså. Mm. Ja. Men det är det stora felet. Alla vet om det, men ingen säger något och gör något åt det. Alla bara, det är, så är det. Ja, den svenska demokratin är den bästa demokratin. Och här kommer Wikipedia. Yeah. Mm. Regeringskansliets anställda och regeringskansliets genomsnitt omkring 5100 anställda, varav 4800 tjänstgörande, är cirka 170 personer politiskt tillsatta. Det stora flertalet av regeringskansliets medarbetare har kvar sina anställningar inom regeringskansliet, oavsett vilka som sitter i regeringen. Mm. Det kan vi ta en gång till, tycker jag. Jag tar det om du ska ha det. Den sista meningen. Det stora flertalet av regeringskansliets medarbetare har kvar sina anställningar inom regeringskansliet, oavsett vilka som sitter i regeringen. Ska vi gå och rösta nu igen? Det är ingen risk att det här har blivit lite korrumperat med tiden, för det inte var ingen som ville ha det sådana. Ingen chans. Ja, nej, det är något helt makalöst. Ja. Och är det någon som undrar hur den djupa staten fungerar, liksom rent funktionellt, den har du en stor
funktion för. Och så finns det en riksdagsdirektör ovanpå det här försäkringsskuld för ingen. Kommer du ihåg att hitta det? Ja. Och smälla upp. Det är ju helt jävla otroligt den här uppbyggnaden på det här landet. Ett av världens äldsta länder är faktiskt Sverige. Och vi har ingen konstitution. Det är det. Ja. Det är fan bra jobbat. På ett dåligt sätt. Ja, faktiskt. Det måste man säga. Ja, då har vi väl travat igenom den här veckan. Igenom sen sist. Ja, och vi har ju den här skithunden i Gällöberget där alltså. Det är ju speciellt alltså. Det här med Gällöberget, varför är det så speciellt? Jo, det är därför att i Gällöberget låg en vapenfabrik. Och där lastade man om det här tungvattnet som man... Och man kunde köra in flera tågsätt i den här lilla anläggningen i berget. Där är det då världens längsta skidtunnel numera då. Och det här har Maggan då, eller Anderssonskan, har varit där och i Bräcke då. Det var hon som såg till att det blev en skidtunnel av det. Och att kanske vissa utrymmen och prång täpptes till och stängdes igen. Det kanske var viktigt det där. För någon var det nog det. Mm. För det var ju så här också att det där skulle kosta 20 miljoner för mig. Det visade sig att det gick på 40 miljoner till slut. Kommunen i fråga är inte de fattigaste där uppe, inte de sämsta ekonomin. Och gissa vad underskottet det året blev. 40 miljoner. Fan, vad snyggt. Ja. Och jag vet inte, om inte befolkningen i det området förstår vad det var som... Ja. Ja. Men sedan bor de där och inte vet Gällöbergets historia och tungvatten och grejer, så det borde man nästan veta på något sätt. Men tricket är alltså att de måste ha folk boende i de bygderna. Mm. Och för att kunna hålla emot så inte ska dyka en massa lustiga pretendenter där och börja rota upp historien till ljuset från verkligheten. Mm. Ja. Och det är ju lite, att Magda fick den uppgiften, det borde han inte gått för henne. Nej, faktiskt inte. Det ser lite tragiskt ut. Det får man allt säga. Så är det. Ja, men med det så får vi tacka för den här veckan, va? Ja, det vet vi ju inte än. Men... I och för sig, vi hade ju den här Sundsvallsvischen. Den hamnade ju i en av Mexico Citys. Ja, jävlar sista, ja. En av de största dagstidningarna. Ja. Och då ska man veta att Mexico City bodde alltså enligt Wikipedia, jag tror det var 2009, då bodde det 8,8 miljoner människor där, va? Och de skriver alltså en artikel om den här swishlistan i Sundsvall och Sundsvall är uppror, det är upplopp och grejer och sådär. Och det finns en i mitten, det är ett stycke där de mycket väl beskriver varför Sundsvall är så viktig. Det ligger så himla bra, för det är nära till Trondheim, det är nära till Finland, det är nära till resten av Sverige. Ja. Och så... inte blir det bättre av att när man tittar på det här med Erikssons historia i Mexiko och mexikanska revolutionen. Mm. Fanns minsann inte den här Ivor Thor Grey där också? Så var det. 1905 kom Eriksson till Mexiko. Mm. 1910 blev revolutionen, höll på i 6 år. Till 1916. Och då var han där också. Och 1917 skrev de konstitutionen. Mm. Och som sagt, blev han mexikansk general eller blev han bara överste, tror jag? Ja, vet faktiskt inte. Nej, det vet inte jag heller. Men det var han. Det kan jag. Och jag vet, det var en gubbe som såg det en gång när vi hittade han, att en sån lirare kan ju aldrig gå obemärkt genom det. Han måste komma fram någonstans någon gång. Mexiko dukade han upp en. Och det står alltså på Wikipedia. Numera? Mexikanska revolutionen. Ja, ja. Står det, om du... Och Pancho Villa och hela Mindevitten. Alltså. Så. Ja. Mm. Men jag vet inte. Vi ska väl tacka allihop igen. Allihopa, för det ni gör. För att ni finns och för att ni gör. Exakt. Mm. Så hörs vi senast på måndag alltså. Så är det. Och så får ni ha en fantastiskt trevlig helg. Mm. För det ska vi ha. Det ska vi ha. Mm. Okej, tack. Ja. Hej.